Tja som fan allihopa! Idag ska jag göra en liten challenge. Jag ska egentligen testa en sån här. En jättestark chips. Ja, jag ska testa det för att jag öppnade det innan och smakade lite. Det var skitstarkt, så vi testar den. Och så har jag, vad heter det? Vatten. Det står faktiskt KR, det är Cristiano Ronaldo. Vi testar. Och jag har faktiskt 7. Och då kommer jag börja hosta. Vi börjar med det här. Alltså innan fick jag en som såg ut som en snopp. Alltså typ som en punkt till pappring. Men nu testar jag. Jag kommer dö alltså. Alltså, jag ska visa ett sak. Kolla här. Ser ni? Det är svinstarkt. Hur finns det här bak? Alltså, what the fuck? Okej, vi testar. Och här har jag vatten som vi sa. Och jag ska äta 5 stycken. Hur stycken kvar. Och får inte dricka vatten ens för 5 stycken är färdiga. Och nu ska jag ta det här. En jävla utan punkt bara med en enda. Alltså jag lever. Åh herregud. Alltså. Du får se. Herregud, alltså jag lovar. Jag kommer dö. Alltså hallå. Kolla hur de ser ut. Så jävla yxa. Bara för att alltså jag kan länka att det kommer en video där jag ska testa drickor och chips, inte bara den här, och Pringles och choklad och sura godisar. Men det var det för den här gången och jag hoppas att ni tyckte om videon och kommentera om ni vågar smaka det eller inte. Så att snälla, om ni kommenterar att ni vågar smaka det, gör inte det. För att jag kan ändå skriva en varning för det här. Alltså min pappa, ja, när han fick en av mig till att äta, hans ansikte blev röd. Och min pappa och jag och min mamma älskar väldigt mycket, vad heter det, typ starka saker. Fast alltså jag tänkte så här att den här är inte så stark typ. I bilen åt jag igår när min syster köpte en sån i bilen åt jag 7 stycken. Alltså jag vet inte typ, och så brukar jag äta så det där stora chili som är röda så här. Jag brukar bara äta dem som frukt.
Men alltså, jag kan varna er, om ni vågar göra det, gör inte det. Det är så jävla starkt. Alltså jag orkar inte. Helvetet. Åh. Det smakar som eld. Har smakat på eld? Nej, jag vet inte. Men det smakar som eld i alla fall. Men det var allt för idag. Och jag hoppas att ni tyckte om videon. Och snälla, prenumerera. Och tror inte att det kommer att bli någon sån där Two of Satan challenge. Jag kommer inte göra det, för det är för starkt för mig. Nej, glöm det. Jag vågar göra det och jag kan köpa det. Fast det är för vad heter det? Det är typ sådär för starkt. Men hej då, och vi ses i nästa video. Bye bye.